Hejsan och välkomna tillbaka till min Let's Play-serie med mig, Rekka. Idag så spelar vi The Legend of Zelda Link to the Past, eller som det nu heter, Legenden om Zelda, gudarnas trekraft. Juhu! Jag tänkte, eftersom jag kommenterar på svenska, så kan vi lika gärna köra en svensk hack. Hjälp mig, jag är prinsessan Zelda, jag är fångad i fängelsehålorna under slottet. Agan är offrat alla de andra flickorna, och nu står jag på tur. Han har tagit kontroll över hela slottet, och nu försöker han öppna de sju visemännens insegel. Hjälp mig, snälla, hjälp mig. Jag är i fängelsehålorna under slottet. Jag går ut ett tag, Rekka. Jag kommer tillbaka imorgon bitti. Gå ingenstans. Gå han därifrån, coola killen. Farfar, eller nej, vad är det? Den jävla Uncle Ben, eller någonting. Ja, nu börjar vi äventyret. Tjoho! Jag har precis fått i ordning på min dator och inspelningen. Det har kraschat 3 miljarder gånger och jag har fått pilla. Men nu ska det funka igen. Och kanske bättre än innan till och med. Så känns väldigt nice. Ja, det regnar ute. Det regnar ute här nu också lite faktiskt. Och det är ju väldigt trevligt. Jag tänker inte orka göra voice acting till all grej. Dog han eller dog han inte? Det är frågan. Det är grym musik såhär. Riktigt spännande. Nu ska vi in i slottet. Wow! De jagar mig. Vi glidar på lite här bara. Det som är lite kul med just det här spelet är att när jag var liten så skaffade jag det här spelet samtidigt som jag skaffade Aladdin. Så att det blir ju perfekt att vi spelar det efter Aladdin. Inte alls konstigt. Fan, sitter att jag känner mig stressad. Jag så här, skakar med benen samtidigt. Bara hallå! Med nyckeln! Vi fick en nyckel, gud vad trevligt. De vill döda mig. Allihopa, men ni får ni inte, för ni är så dumma mot mig. Jag bara skojar med mig hela tiden, jag tycker inte det är schysst. Jävlar, han sprang långt, du. Är han bråttom någonstans, eller? Akta dig för spindlarna. Vilka spindlar? Det finns inga spindlar här, eller? Jag tycker inte om spindlar. Hoppas verkligen inte att det finns spindlar här, om ni är rädd, ser du? Sketskraj om jag får säga det själv. Vi kan inte in i den dörren properly där, hålla sig. Det är inte kallt kul. Jätta, kan ta oss in här då. Alltså bråttom med den. Dö eller? Brukar vi säga. Boomerang kan ju vara gött att ha eller? Tycker den är skön ända så lite. Na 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 na. Du väntar på mig så, ja. Härligt. Nu kör vi vidare. Inga konstigheter detta för fan. Nu kör vi. Som Link säger. Tänk om Link på göteborgska. Och Zelda, fan, ska rädda dig nu igen, eller? Fan, sprungit ner ända långt ner i fängelsehålorna. Och du fan tog skärpa dig. Jävla kärring. Dumt stryk ska du ha. Ja, nu har kommit för att hämta dig då. Kan du fixa det då? Någon annan gång så lite bara. Stora nyckeln, eller? Vad roligt. Gud, vad skajigt. Jävligt mycket göteborgska blir nu. Zelda! Jag har kommit för att rädda dig! Jag förstår, inte ett dugg. Kul om man slår ihop de meningarna. Nej, vi kan ta hjärtan, fan, vi är ändå här. Slipper vi lyssna på det jävla pipet i 100 år. Dam, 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 dam. När jag var liten så, innan vi skaffade Super Nintendo för första gången, så som vi köpte det så hyrde vi det alltid på Videomix eller något sånt där typ. Det kunde man göra på den tiden och det var väldigt skojigt så. Då lånade vi både Aladdin och Zelda då. Men Zelda är ju lite stort spel, så att jag menar man kunde inte riktigt klara ut det kanske om man var lite så här liten och så på den tiden. Det gick lite fort då. Så var ju tvungen att göra om varje gång man skulle låna om det om man inte lånade extra. Men det kostade mycket pengar då, så morsan och farsan köpte ett Super Nintendo till mig sen. Och jag tänkte, ja, det var la schysst. Och då fick jag Musse Pig. Och sen så skaffade vi Aladdin och Zelda ganska snabbt efter det. Och det var morsan då som hon gillade att spela Zelda när hon var liten. Klarade hon ut första spelet då till NES.
så ville hon testa detta och tyckte hon var ascoolt. Så att hon köpte detta och så döpte hon sin huvudkaraktär till Eddie, som jag heter då. För att hon såg ju mig som sin lilla hjälte och det var ju gulligt så tycker jag. Och ja, då kör vi helt enkelt. Och jag tittade alltid på när hon spelade. Och så när hon hade gjort någonting, för jag visste inte hur man gjorde så mycket på den tiden, då gjorde jag exakt så som jag kommer ihåg att hon hade gjort. Så att hon fick liksom vägleda mig hela tiden på vad man skulle göra. Jag visste inte det själv riktigt så. Men så att ja, det var väldigt trevligt. Nu ska vi in i de mörka fängelsehålorna. Wow, läskigt. Det är läskigt här. Gud vad läskigt det är. Det är helt sjukt läskigt. Nu kommer massa äckliga ormar som jag inte tycker om. Oh my god. Jag gillar inte ormarna. Är det nu de här fula jäkla maska döda? Nej, det var det inte alls det. Skoja bara. Jag fick en liten nyckel. Och jag smällde honom på fingrarna. Dum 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 dum. La. Han plaskar vattnet. Låt som han smaskar nästa vis här. Smask, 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 smask. Dödar man, det är ett bra tips, verkligheten. Dödar man lite råttor i källaren så kan det komma en nyckel, vet du. Och det är alltid nice om man har glömt hemma nyckeln eller så. Fan vad jag känner att de vill gå på mig nu. Jag har inte riktigt flytet med mig. Annat om man skulle täsa detta och lackmanipulera hela skiten. Men varför skulle vi göra det för? Det känns lite homosexuellt. Dra i spaken, Link! Dra i spaken! Fan, det där kan du göra? Kärring, något ska du hålla bra för. Springa här och greja. Prinsess Zelda, du är säkerhet. I dungeon, tack Rickard. Du är så rädda mig, han var grymmast i hela världen. Så snygg är han. Oj, shit, tack. Sorry, men så jävla kul. Nej, nu kommer min hund här vid kramas. Nej, nu får du sluta, nu spelar jag. Nu får du lägga av chappen. Han vill leka, han är sällskapssjuk. Ja, inte ett dugg. Du. Gör du det? Nej, men du, inte slicka på mig här nu när jag spelar. Du. Nej, men nej. Nu ska han ligga här. Ja. Han ligger precis mitt knä nu. Nej, fan. Du tar plats, chappen. Och pratar jag med dig så kommer du att tro att jag vill dig någonting. Och nej, alltså seriöst. Du kan inte slicka på mig nu när jag håller din spelkontroll. Ja, det här blir ett väldigt intressant klipp. Ett klipp med en hund som gör lite slick. Så. I dungeon. Så ja, men vad kul. Vi bara går förbi här och grejer. Vi ska till första palatset. Hinner vi nog börja lite grann med. Se, vi har lite minut. Någon minut kvar på oss. Det är bara att köra. Kör bil. Vad kan jag berätta om vad jag har gjort för något kul då? Jag har inte gjort så mycket mer än att typ försökt laga min dator. Som varit lite keff. Ja, men du var rätt keff också, din gris. Och ja, igår var jag skittrött, jag bara satt hemma och dega och typ gjorde ingenting och så. Och idag, vad ska jag göra idag då? Jag vet inte faktiskt heller. Ska jag dra till kompis kanske? Pilla lite så, med någonting roligt, kanske. Kan bli skaj. Smiter vi förbi här. Nu ska vi se, pengar ska vi ha nu och det vet jag finns på ett ställe. Faktiskt. Här om man går runt. 100 spänn ska det nog vara. Jag inte minns helt fel. 100 kronor, är ni redo? Jajamensan, fattas bara. Gött. Lite man, lite cash. Ska vi se. Du. Det är faktiskt en av de dungeon-låtarna som faktiskt är bra. Dark World-mappen är inte lika nice, tycker jag inte. Men vi kommer ju dit, så att det får ni ju märka sen också. Vi ser, nu börjar tiden bli knappt. Boom. De här är så jäkla jobbiga. De
alltså, ja, nu fick jag in om ett hörne, det var ju schysst för sig. Men så var inte han lika skadad. Alla synd då. Upp med han och skada där. Här har vi en karta eller kompass eller sådär skit. Ingenting vi behöver vara Biggie och pilbågen som vi ska få här. Sen så dödar vi bossen på snabbast möjliga jävla sätt. Bara tjoff, tjoff, tjoff. Dum, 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 dum. Men vi kanske ska ta och avsluta snart så inte det här blir för långt. Jag känner att vi är över 10 minuter här nu och det är inte bra. Jag kan ta en grej här till det första försök. Jag kan avsluta muntligt så länge. Ja, det här var första delen av Let's Play The Legend of Zelda A Link to the Past. Eller Legenden om trekrafterna som det faktiskt heter nu också på svenska. Jag spelar väl in en klipp direkt nu och så kör vi på. Men har det så gött så länge så gör jag en paus här. Hej.